Och jag tänkte på så här, vi ungdomar som är typ 15 och uppåt har inte någonstans att vara på lördagar till exempel. Och om vi drar till så här fritidsgårdar, då blir man ju kallad för något, för det är så här många killar som är där. Så vi behövde alltså era hjälp. Vi behövde era hjälp att så här hjälpa oss. Tänker du på något... tjejer? Ja, tjejer. Nu skulle jag göra så här, att jag skulle vilja träffa alla, om jag var politiker då, så vill jag göra någonting åt det här. Då vill jag träffa er tjejer, för det är ju hur ni vill träffas, vad ni vill göra på kvällar, vilken typ av föreningsgård och vilken typ av samlingsplats som ni vill ha. Det bästa är ju att ni får vara med och skapa det här tillsammans med stöd från kommunen eller från oss politiker från skolan. För det är ju när ni vill, ofta så sitter vi där uppe och så tänker vi, men nu ska vi skapa någonting för tjejerna i Vivalla. Och så hittar vi på det uppifrån. Jag hatar ordet uppifrån. Utan det är vad ni vill göra. Och sen får vi faktiskt se till att fråga er, sätt att möta och säga, vad vill ni göra, hur kan vi stötta er tjejer. Och så är det våran förbannade plikt att se till att det är just det som blir av. Okej, då har jag en fråga. Du sa ju nyss att du har varit här i Vivalla innan, och du tycker att det är inget fel, du blir glad när du är här och så, ingen rädsla eller någonting. Men det finns ju många ändå som man kan känna som ungdom, att när man har till exempel vänner som inte bor i Vivalla, att man får att man får liksom utifrån dem att de vill inte komma hit för det känns oroligt, men de har ju inte varit här. Så vad tycker ni liberalerna för att kunna förbättra det, så att ungdomar hänger med ungdomar på båda ställen, både här i Vivalla och utanför i stan, så att alla samlas men ändå känner en säkerhet i hela samhället? Och jag tänker så här. Här tror jag att föreningsliv, vi säger civilsamhälle, olika sportklubbar här och alla föreningar som finns någon annanstans och här, kanske kunde ha ett samarbete. För att om man känner att man kommer hit med sin förening, till exempel en förening på andra sidan Örebro, kan komma hit, ha kanske team eller kupper, eller det kan vara teater, uppspelningar, det kan vara vad som helst. Så att jag tror att föreningar och civilsamhället kan vara behjälpliga där för att blanda då. För att det är inte så himla lätt att åka hit själv. Då kan man känna sig rädd, och jag respekterar att man är rädd. Men jag tänker så här, att ordna till möten och aktiviteter och kanske händelser och sådär, så att föreningar kan stötta det. Så det är en förening som kommer hit och träffar föreningens medlemmar, er, och sen kanske man får nya kompisar. Det tror jag vore bra. Tack så jättemycket. Varsågod. Tack så jättemycket. Vilka bra frågor som ni hade. Och nu vet ni att hon hade lovat någonting. Så de måste se till att ni håller henne hela tiden. This is FMSS Radio, number one.